I denne her uppgiften så ska jag beräkna och tolka y prim 75, så jag börjar med att derivera direkt. 0,31 gånger 0,425, det är det där. Det är 0,13175 m, och så sen ska jag ta det där, 0,425, och dra bort 1. Så inte delat med 1 utan minus 1. Vi ska se om vi får till det här. Minus 1. Så får jag det där. Jag får det till minus 0,575. Och så sen ska jag beräkna y prim 75 då. Lika med 0,13175 gånger 75 upphöjt till minus 0,575. Och så räknar jag det där. 0,13175 gånger 75 upphöjt till minus 0,575. Så där. Och då får jag det till det här då. Så y prim 75 är ungefär lika med 0,011. Så vad betyder det här då? Så svar. Jag ska tolka det här. Och det här handlar om personer som är 180 cm långa. Och den här personen väger 75 kg. Så för en person som är 180 cm lång och väger, då ska vi se, 75 kg, så där, ändras kroppsytan med 0,011 meter, 2 kvadratmeter, när personen ökar sin vikt med 1 kilogram. Sådär. Så där har vi tolkningen då på det där.